in och så ser det ut så här. Övervåning där. Man inte är. Här har vi tvättstugan. Här har vi den. Så går man in i köket. Här har vi köket. Så kan man gå så här. Här har vi ett sovrum. I vardagsrummet igen. Här är det soligt. Utsikt. Utsikt. Så en övervåning där. Öppen spis. Köket igen. Toalett här uppe. Bastu. Bastu. Ja. Sen har vi flera rum här. Sovrum. Ett. Sovrum två. Sovrum här. Utsikt. Ja. Titta ner här. Hallen igen.